Per Julinet, jag är överläkare på Stora Sköndal neurologiska rehabiliteringskliniken. Och ja, där kom det. Kan ni se texten där också. Och jag har också forskningskoppling till institutionen för neurobiologi, vårdvetenskap och samhälle på Karolinska institutet. Och min forskningsbakgrund är mycket klinisk forskning kring tidig demensdiagnostik, strukturella och funktionella hjärnförändringar. Med akademisk forskning, men också inom läkemedelsindustrin några år, men också inom psykiatri och smärta med de teknikerna. Och så jag har fått tillfälle att prata lite om mitt favoritområde idag, vilket ni säkert kommer att ångra om ett tag. Men först så ska jag prata lite om just verksamheten vi har på Stora Sköndal och vårdvalet. Det är just det här vårdvalet som kom 2015 och ett tilläggsavtal, vårdval för MSFS, för aktörer som har avtal inom kronisk smärta och stressrelaterad utmattningssyndrom eller neurologisk rehabilitering. Och Stora Sköndal valde att gå in i det här vårdvalet. Och tänkte jag säga några ord just som du sa om teamet. Vad är Stora Sköndal? Just Stora Sköndal är ju en idéburen, icke-vinstdrivande stiftelse med olika verksamheter inom social och medicinsk och vård. Neurologisk rehabiliteringskliniken är en del av stiftelsens verksamhet. Stiftelsen är också delägare i Stora Sköndals högskola med olika utbildningar. Och vi ligger, ja, jag kan använda den här också, fiffigt. Vi ligger söder i södra Stockholm, strax bredvid Farsta. Här ser man en bild. Ska vi se där? Globen och Stockholm City. Och här ligger vi vid Drevviken, ganska fint. Faktiskt. Då ska vi se. Och neurologiska rehabiliteringskliniken på Stora Sköndal har bedrivit inneliggande neurologisk rehabilitering med, under avtal med Stockholms läns landsting sedan 70-talet. Det är 28 sängplatser för inneliggande rehab. Det är stroke, det är hjärntumörer, traumatiska hjärnskador, Parkinson, epilepsi, MS och så vidare. Och har också dagrehabilitering sedan början på 90-talet. Nu 3 team. Och också separat logopedmottagning och fysioterapimottagning. Och så då MSFS-mottagningen som senan juni förra året då med specialistläkare och rehabiliteringsteam. Och lite mer om vårdvalet som ni kanske känner till, och det som är roligt nu är att det kommer en till aktör som ni hörde här, Björn Bragé. Så det blir jätteroligt. Jag tror att det finns verkligen behov av det. Och i vårdvalet så är det beskrivet så att det omfattar omhändertagande och stöd för patienter i alla åldrar med MSFS. För det diagnostering ska Kanada-kriterierna användas. Och det viktiga är också att barn ska vi utreda först av barnläkare. Och uppdraget är för oss medicinskt dels att komplettera diagnostik om diagnosen är oklar eller behöver omprövning. Och omhänderta patienter med medelsvår till svår MSFS. Och vid behov kunna erbjuda teambaserad vård och rehabilitering. Ja, nu går jag fram och tillbaka igen. Ja. Och mottagningen är uppbyggd. Just nu är vi 3 specialistläkare, en neurolog, en rehabiliteringsmedicinare, det vill säga jag, och en psykiater som också är specialist i rehabiliteringsmedicin. Men vi kommer snart bli 2 läkare till, 2 allmänläkare. Så kommer vi börja hos oss. Och så är vi sjuksköterska, fysioterapeut, arbetsterapeut, kurator, psykolog. Och dietist har vi för närvarande lite grann. I alla fall. Ja, jag lär mig visst aldrig. Ja, och vi har fått ett stort, vi ser det stort behov av ytterligare en mottagning i Stockholm kan man säga. Vi fick ju 600 remisser på ganska kort tid, så vi är tvungna att ha remissstopp som nu är fram till sista oktober. Och vi har träffat ungefär 150 patienter hittills. Och ungefär 80-tal patienter tror jag som har kontakt med rehabteamet. Och de svårast sjuka patienter, det är ungefär 30 patienter som inte ens kan ta sig till mottagning utan som vi måste arbeta via hembesök, vilket är svårt inom de ramar. Vi tycker att det nästan skulle behöva ett särskilt mobilt team för ME-patienterna, just för de här svårast sjuka
Och lite grann om hur vi ser på rehabilitering på hela kliniken egentligen. Det är inte unikt, egentligen grundperspektivet. ME-patienterna har just den extrema uttröttbarheten som gör dem speciella. Men i grunden är att vi har ett funktionshinderperspektiv som komplement till sjukdomsperspektiv kan man säga. I ett sjukdomsperspektiv så ser man ju en sjukdom som en slags avvikelse från normala som kan botas med medicin, psykologisk behandling eller träning. Och orsaken är i fokus. Och förstås är det viktigt med forskning och läkemedelsstudier att hitta bot för sjukdomar. Men tyvärr är det ju många, inte minst neurologiska sjukdomar, att även vid MS till exempel, man kan påverka sjukdomsförloppet rätt kraftigt med de här moderna medicinerna. Men tyvärr är det så att många patienter har ändå kvar funktionsnedsättning. Och man måste jobba med rehabilitering. Och om bot inte är möjligt så kan ju funktionshinder delvis kompenseras genom förståelse av sjukdomens effekt och anpassning av miljön. Och då är det väldigt individuellt baserat. Det beror ju på vad man är i livet och vad man har för mål. Och målet är ju då framförallt ökad livskvalitet och delaktighet. Och om det går förstås ökad funktionsförmåga. Men fokus är ju på livskvalitet och delaktighet trots att man har kraftiga funktionsnedsättningar. Och det är just det att även innan forskningen har kommit fram till några botande mediciner så kan vi faktiskt göra mycket i sjukvården idag för att hjälpa ME-patienter som har stora funktionsnedsättningar. Jaha, det är hopplöst. Ja, så vill jag säga lite mer om det. Det är specialistläkarmottagning då. I vårdvalet är att man har en specialistläkarmottagning i botten, diagnostik och kompletterande utredning, symptomlindrande behandling, smärta, inflammation, sömn och trötthet som ni har hört lite tidigare idag. Vår erfarenhet från neurologisk rehabilitering är ju då att om man jobbar i så här interdisciplinära team så kan man öka livskvaliteten och delaktighet och i vissa fall till och med funktion baserat på patienten får korrekt information och kunskap om sjukdomen. Och individuellt utformad rehabilitering som utgår från hur sjukdomen ser ut för just den här patienten och vilken situation individen är i. Och den här individuella balansen mellan behandling och anpassning, aktivitet och träning om det är möjligt, och integrera medicinska och psykologiska aktivitetsaspekter. Man måste kunna kombinera läkemedelsbehandlingar med insatsning från rehabteam till exempel. Nu ska jag prova den här. Ja, och det kommer höra lite mer och när Eva kommer prata sen just om aktivitetsaspekter och hur hon arbetar som arbetsterapeut på mottagningen och hennes erfarenhet under det här året. Och nu kommer jag in lite på mitt favoritområde här. Då ska jag prata om neuroradiologi vid MSCFS. Och jag vill betona som jag skriver här, att klinisk användning av såna här röntgenmetoder, neuroradiologi, så är det ju framförallt för att utesluta om man hos den individuella patienten misstänker andra neurologiska sjukdomar. Och inte för att ställa själva diagnosen MSCFS. Så fokus för den här presentationen är ju liksom forskningsanvändning. Det har gjorts en del, även om de har varit ganska små och behöver replikeras, så är det en del intressanta fynd med såna här hjärnavbildande metoder. Och då är fokus avvikelse på gruppnivå som kanske kan bidra till förståelse av sjukdomsmekanismerna vi är med och identifiera framtida möjliga biomarkörer. Att utvärdera behandlingseffekter kan också såna här tekniker faktiskt vara intresse. Och jag tänkte, det finns flera olika områden man har tittat på. Jag tänkte fokusera lite subjektivt här på områden som gäller hjärnans funktion med MR och något som heter PET och inflammation i hjärnan med PET. Just det, så det är de här metoderna. Jag tänkte ta lite exempel på och berätta lite mer vad de här metoderna kan visa forskningsmässigt, vad kan man se och inte se, och också lite exempel från näraliggande områden inom neurologi och lite om metoderna. Då kan jag ta upp just sådana här glukosmätningar av hjärnans sockeromsättning med positronkamera och mäta blodflödet i hjärnan med magnetisk resonanstomografi med ny teknik och också analys av
hjärnans funktionella nätverk med MR som ett forskningsmässigt växande område. Och något av det mest intressanta kanske just för ME-området är det här mikrogliapet, där det finns en intressant studie i alla fall, just som kopplat till inflammation. Ja, det här är lite sammanfattning, får ni på en gång. För det här är liksom egentligen det man ser i litteraturen, som sagt, det är små studier och det behöver replikeras i större studier. Men man har ändå funnit nedsättningar i hjärnans glukosmetabolism hos patienter med ME/CFS. Och nedsättningar i blodflödet med sådana här MR-mätningar. Och störningar i hjärnans funktionella nätverk. Och också ökad inflammation i hjärnan. Så det är egentligen mitt huvudbudskap. Så nu kan du bara koppla av och titta på bilderna, tänkte jag senare. Men då tänkte jag gå in lite mer på vad ser man egentligen med sådana här tekniker och FDG-PET och funktionell MR. Och då lite bakgrunden i de här metoderna, det är att hjärnans elektriska aktivitet är mycket energikrävande. Så hjärnan är ju bara 2% av kroppsvikten, men 20% av kroppens energikonsumtion och 20% av blodflödet går till hjärnan. Och hjärnan är lite unik genom att det regionala blodflödet i hjärnan regleras inte av kroppens blodtryck centralt, utan av det lokala metabola behovet. Så hjärnan styr sitt blodflöde där det behövs bäst. Och normalt är nervcellernas elektriska aktivitet i ett visst område i hjärnan väldigt hårt kopplat till energikonsumtion och också till det lokala blodflödet. Och det här är en liten bild på det, för när man har gjort studier på och tittat på var är det som är så energikrävande i hjärnan. Det är just den här signaleringen mellan nervcellerna. Nervcellerna pratar med varann, så den elektriska aktiviteten. Och det här ska visas som en synaps, alltså kontakt mellan två nervceller. Varje nervceller har ju tusentals sådana kontakter. Och det här ska visa en sån här stödjecell och ett blodkärl i genomskärning. Och man har gjort studier och har sett att det som behövs mest energi för, det är just den här elektriska signaleringen mellan nervcellerna. Det är någonstans 80% av hjärnans energiåtgång är just till att nervcellerna signalerar till varandra. Och det är då hårt kopplat till att glukoskonsumtionen ökar då, och blodflödet ökar också lokalt för att täcka det behovet av både glukos och syre. Och då kan man titta på de här processerna en del med sån här positronemissionstomografi, PET, där man använder särskilda positronstrålande substanser som molekyl eller atomer som man kan bygga in i andra molekyler och följa var de tar vägen i kroppen. Så man kan titta på till exempel sockeromsättning, receptoraktivitet och vart läkemedel tar vägen i kroppen till exempel. Och man får ganska högupplösande bilder av var någonstans i hjärnan den här aktiviteten äger rum. Och det här används mest forskningsinriktat. Klinisk användning är framförallt onkologi. Där har den här tekniken med just glukos-PET fått en ganska stor klinisk användning för inom cancerdiagnostik. Helkropps-PET med glukos och datortomografi inbyggt. Men det finns också i USA FDG-PET godkänt för att skilja sig från frontallobsdemens och Alzheimers sjukdom. Så får man ersättning från amerikanska försäkringssystemen. Och vad är det man ser på sådana här FDG-PET? Om man tittar så ser man att FDG-PET speglar antalet nervceller och antalet kopplingar mellan nervcellerna som det såg sist. Det här är bild. Här ser man ett tvärsnitt av hjärnan. Det här är fram i pannloben. Det här är bak i nacken. Så ser man ju rödare är det, desto högre sockeromsättning. Och ju blåare desto mindre. Så ser man att det är hjärnbarken här där alla nervceller ligger som har hög ämnesomsättning. Och det här är ett sexårigt barn. Och då har man väldigt mycket fler nervceller och synapser som en hel del försvinner sen med åldern och medan man utvecklas. Så en vuxen person har ungefär hälften av sockeromsättningen per volym jämfört med ett barn. Och det är också beroende på aktiviteten, alltså hur mycket pratar de här cellerna med varann. Här har man samma person undersökt vid två olika tillfällen. Och ena gången i ett tyst situation, andra gången med ett ljudstimuli. Då ser man hur hörselcentrum ökar sin
sockeromsättning här när nervcellerna är mer aktiva. Och här är ett exempel på, här ser man en frisk kontroll med hög metabolism i hjärnbarken. Men vid Alzheimers sjukdom så är det både tidigt i sjukdomen så är det en nedsatt aktivitet som man kan se. Och senare i sjukdomen så är det också en förlust av nervceller och synapser som gör att man får väldigt kraftig nedsättning här. Och det är också att tillägga att vid Alzheimers sjukdom så speglar ju det symptombilden ganska väl eftersom de områden som drabbas här överensstämmer med patientens symptomatologi och man får visospatiala problem, minnesproblem och så vidare. Så kan det vara lite olika områden som är drabbade på olika patienter. Och man ser den kopplingen ganska tydligt. Och det intressanta är att det finns faktiskt ett par studier. Det här är den senaste där man har tittat på FDG-PET vid MECFS. Och jag tycker att det är ganska anmärkningsvärda resultat. Som sagt, det är en ganska liten studie, 26 patienter. Och jag tror att författarna till studien var lite missnöjda för man hittade inget så enhetligt mönster. Det var inte precis samma område som var drabbat hos alla patienter. Men man såg störningar jämfört med friska kontroller. Alltså, och det är ingen sån normal variation med dagsform eller olika. Det här är standardiserade undersökningar med kvantitativ utvärdering jämfört med en kontrollgrupp. Så att det är ganska tydliga förändringar även om de så att säga är funktionella. Man vet inte orsaken till dem. Men det är ganska anmärkningsvärt att över hälften av patienterna hade tydliga sådana fokala nedsättning, fokal påverkan kan man säga på hjärnans metabolism. Det har inte blivit så uppmärksammat som jag tycker att det borde ha blivit egentligen. Och här ser man ett exempel på en av patienterna i studien där de gjort en sån statistisk analys jämfört med normalmaterial. Och det här skulle ju kunna vara en nedsatt synapsaktivitet kopplad till i inflammation till exempel, det vet man. Det måste man ju göra vidare studier och titta på vad kan det här bero på? Kan man upprepa det i andra material? Tänkte, hur lång tid har jag på mig? När är det? Jag ska vara klar. Ja, men då så. Jag ska prata om en annan teknik som man kan titta på hjärnans blodflöde med MR-teknik, magnetresonanstomografi, metod som kallas för arteriell spin labeling där man inte har något kontrastmedel och ingen radioaktiv substans utan man gör en vanlig sådan magnetkameraundersökning men man märker vattenmolekylerna i blod som är på väg till hjärnan med magnetisk kontrast genom en radiosignal och då får man en bild med kontrast och en utan och skillnaden blir blodflödet. Och det här är fördel, man kan göra absoluta mätningar av blodflödet. Det är helt non-invasivt, som sagt, inte kontrastmedel eller radioaktivitet. Så man kan upprepa det här flera gånger utan några problem. Men det är särskilda krav avseende MR-utrustningen. Så det är inte riktigt klinisk rutin ännu, den här tekniken. Och här ser ni exempel på ett sånt här tvärsnitt av hjärnan med pannloben här och här bak i nacken. Och hur liknar ju PET-bilden väldigt mycket, för blodflödet är ju också väldigt starkt korrelerat till just den här energiomsättningen hos friska. Så ser man också det här att barn ligger med ungefär dubbelt så högt blodflöde per volym jämfört med friska. Man ser den här absoluta förändringen i milliliter per 100 gram minut. Och den här tekniken kan troligen ersätta PET vid Alzheimer-diagnostik. Och det är en känslig metod för att studera neurologisk sjukdom och läkemedelseffekter. Och det finns nu internationella rekommendationer hur man tekniskt ska implementera den här tekniken. Jag ska inte gå in på detaljer där, men det har varit en brist med tekniken. Att det ganska mycket. Och jag har varit involverad i studier tillsammans med forskargrupp University of Pennsylvania där vi har jämfört den här ASL-MR direkt med FDG-PET vid Alzheimer och funnit att det är i princip likvärdig information. Min doktorand på Karolinska institutet har tittat också på att man kan följa läkemedelseffekter. Man kan göra upprepade studier 10 gånger under en dag eftersom det inte är någon radioaktivitet eller kontrastmedel involverat. Så då kan man följa effekten av en singeldos av ett läkemedel som påverkar hjärnan, i det här fallet amfetamin. Och det man ser här i färgbilder är skillnaden mellan placebogrupp och de som fick aktiv substans. Och man ser hur blodflödet i hjärnan ändras över tid och man kan följa det då.
Och det finns som sagt de här internationella rekommendationerna hur man kan implementera den här tekniken i klinisk verksamhet. Så den har mognat, så att säga, det finns en konsensus hur man ska göra det här. Ja, nu tänkte jag hoppa till något helt annat. Det verkar lite flummigt kanske, men ut i universum lite grann. Att det, när det gäller astronomi så är det mesta vi ser i universum det är bara så stjärnor och sånt som vi kan se på stjärnhimlen, det man kan se i teleskop som astronomerna direkt kan mäta eller se. Det är bara 4% av all materia och energi i universum. Den största delen är mörk materia eller mörk energi som vi inte kan se direkt alls. Vi kan bara veta att den finns där på grund av effekterna på gravitationen och på universums expansionstakt, som jag förstår. Och det kan finnas analogier faktiskt till vår kunskap om hjärnan. Det här är en intressant artikel från Nature Reviews för några år sedan. Just teknik där man tittar på hjärnans nätverk och nätverksaktivitet. För mycket av de här klassiska studierna av sån här brain imaging, vad som händer i hjärnan när man gör olika aktiviteter, är helt fokuserat på vad ökar aktiviteten någonstans, om jag viftar på handen eller om jag löser något speciellt kognitivt problem. Men det mesta av hjärnans aktivitet pågår i det tysta. Någonstans 90% av den här nervcellernas energi, så att säga, det är kommunikation som rör omedvetna processer, att man sorterar massa saker i det tysta utan att vi är riktigt medvetna om det. Och med de här nätverksanalysmetoderna så kan man börja titta på de här processerna. Man har upptäckt att det finns att nervceller i olika områden har en kommunikation med varandra, så att säga, i vila. De ligger och synkar sin aktivitet och pratar med varandra hela tiden. Och den här, vad det här har för kopplingar till olika sjukdomar och kognitiva symptom och så, det är precis ett ganska nytt område. Och vi har tittat, min doktorand tillsammans med neuropsykologer från rehabmedicinska kliniken på Danderyd, patienter med mild traumatisk hjärnskada och mental uttröttbarhet. Och det här är en patientgrupp som delvis har, vad gäller mentala uttröttbarheten, har lite liknande problem som ME-patienter. Att det är också ett osynligt handikapp lite grann, och vanlig MR och datortomografi kan ofta se normal ut, och patienterna kan ofta råka ut för att de inte riktigt blir trodda. Det kan vara svårt att riktigt objektivt definiera den här mentala uttröttbarheten, för de här patienterna behöver inte ha några specifika sådana här fokala minnesproblem eller visuospatiala svårigheter. Och då har vi sett att med sådana här ACL-teknik att funktionella nätverk och aktivitet i både talamus, en basal del av hjärnan, och frontaloberna är relaterade till den mentala uttröttbarheten hos patienterna. Och det är intressant, för de neuropsykologerna i gruppen, de också använt ett speciellt test att titta på just mental uttröttbarhet och hur man varierar i prestation även över en kort tid. Att det särskiljer de här patienterna från kontroller ganska väl. Så det kan vara ett intressant mått också för att på ett enkelt sätt få bättre uppfattning om ME patienters mentala uttröttbarhet faktiskt. Och den här studien är en liten studie också, men det är 10 MTBI-patienter som har mild traumatisk hjärnskada, och de har ingen fokal hjärnskada eller synlig sån här diffus axonal skada vid CT eller MR, men de har kvarstående mental uttröttbarhet. Ja, ska vi se. Och det vi ser då, det här är lite bilder som visar gruppskillnader på en slags så här standardhjärna, och här ser man att det är i de basala delarna är talamus, som är en viktig nätverks- och kopplingsstation i hjärnan. Så ser vi förändringar i de här, alltså nedsatt antal kopplingar mellan det här området och resten av hjärnan hos patienterna jämfört med kontroller. Och det är också kopplat till deras upplevelse av uttröttbarhet. Gå in på detaljer här. Och det finns ett annat mått som vi hade nedsatt styrka av kopplingarna mellan ett visst område och resten av hjärnan. Här i pannloberna är påverkat hos patienterna, och det är också kopplat till den här uttröttbarheten. Och jag ska inte gå in på detaljer här, men vi tror att den här tekniken kan vara väldigt intressant också att titta på, för oss att förstå de kognitiva problemen hos ME-patienter bättre. Och det finns
kroppar. Det finns studier med den här typen av tekniker vid MECFS. Det är också ganska små studier som behöver upprepas. Här är en intressant studie där man gjorde med så här tail spin labeling, något tidigt teknik då, inte den här allra senaste, men det var en liten studie, men man såg då generella nedsättningar i hjärnans blodflöde hos ME-patienter. Och man har nyligen publicerat en studie där man tittar på sån här konnektivitet eller den här nätverksaktiviteten hos patienter med ME. Och här hävdar man att man ser, inte heller så jättestor studie, men det är den här modern teknik. Och man såg hur den här nätverksaktiviteten i områden ofta kopplade till minnesfunktion var påverkad hos patienter med ME-CFS jämfört med kontroller. Så det här tror jag är intressanta tekniker som kan bidra till förståelse av mekanismer och patofysiologi och så vidare med. Och nu tänkte jag hoppa lite mer just till inflammation och om mikroglia. Som ni hört, vi har ju publicerat studier som visar ökad sån här mikrogliaaktivitet hos ME-patienter. Och vad är det? Mikroglia är ju immunceller som aktiveras vid skadad inflammation i nervsystemet. På den här bilden är de här gröna, de röda är nervcellstrådar från en råtta. Och det här kan man undersöka med så här positronemissionskamera där man har en speciell ligand som binder till aktiverade mikroglia på en struktur på deras mitokondrier egentligen som heter perifer benzodiazepinreceptor eller translocator protein. Och aktiverade mikroglia uttrycker fler sådana. Och det här kan man använda för att visa inflammation vid till exempel MS och stroke. Här är en patient med MS och inflammation kring synnerven. Och det här är en sån här magnetröntgenbild. Här ser man ögonen fram och här ser man hjärnan. Så man lagt PET-bilden så att säga ovanpå så man ser var någonstans man är. För här ser man just längs synnerven så finns det en tydlig inflammation. Och även patienter med stroke. Här ser man patient som har stroke och även nervbanorna till det området. Man ser en ökad aktivering av sådana här mikroglia. Och det är just den studien som kom 2014 som har varit lite omtalad. Där man på den här japanska gruppen med Watanabe som själv där man fann en ökad neuroinflammation hos patienter med ME med den här PET-liganden PK1195 som binder just till mikroglia. Och det här är en sån här bild som visar gruppskillnaden. Det här är också en MR-bild, som sagt medelvärdeshjärna. Och så ser man skillnaden mellan kontrollerna och ME-patienterna. Att det är ökad inflammatorisk aktivitet just i hjärnstammen och talamus. Så det är intressant, samma område som vi såg har påverkat också hos MTB-patienter vad gäller nätverksfunktion. Och också vissa samband med patientens kliniska symptom och den inflammatoriska aktiviteten i olika områden. Det är också en liten studie som behöver upprepas och man behöver också ha en bättre ligand. För den här är ganska mycket brus. Jag har själv varit involverad i studier med PET-centrum på Karolinska där vi såg att just den här PET-liganden är ganska brusig signal. Och det är svårt att använda den för att detektera små aktivitetsökningar eller följa longitudinella förändringar för att det är så stor variabilitet. Men det finns en ny ligand som man använder nu som heter PBR28 som har mycket bättre såna egenskaper för PET. Och där är en annan av våra samarbetspartner Tobias Granberg som medverkar i den här studien som precis har publicerats. Han gjorde sin postdoc i Boston. Och till exempel kan man visa en diffus kortikal inflammation hos patienter med MS i områden som ser friska ut vid vanlig MR-undersökning. Man har också, tror jag inte den artikeln mer, men har tittat på ökad mikroglia-aktivitet i ryggmärg, till exempel vid kroniska smärttillstånd med den här typen av teknik. Så den är också väldigt intressant. Och det här är bara ett exempel på det. De har sett med ganska hög upplösning kan man se då kortikal inflammation. Ja, ett annat exempel på som PET-gruppen på Karolinska har gjort, de har använt den här tekniken för att utvärdera effekter av ny sorts antiinflammatorisk medicin här vid Parkinson.
Och man har då följt Parker som patienter före och efter behandling. Det här är två av patienterna, här är före behandling. Och efter 4 veckors behandling med den här läkemedelskandidaten och efter 8 veckors behandling så ser man tydligt minskad mikrogliaaktivitet. Så det kan vara ett bra sätt att förstå mekanismerna för nya läkemedel som är tänkt påverka inflammation i hjärnan. Och ska jag avsluta lite med, för vi har lite pågående forskning då på Stora Sköndal. Dels har vi en pågående studie där vi hjälper PET-gruppen på Karolinska som gör en studie i samarbete med Evengård och Watanabe med den här nya PET-liganden som är mycket känsligare för att detektera mikroglia. Så vi rekryterar patienter till den pågående studien. Och så har vi också planerat en studie i samarbete med Jonas Blomberg som ni kommer att höra sedan. Och titta på immunologi men också sådana här funktionella även strukturella hjärnförändringar med de här nya MR-teknikerna och MR-centrum på Karolinska Huddinge. Och vi har i planeringsfas också pratat med de nuklearmedicinerna på Karolinska Huddinge att göra en studie kring det här FDG-PET där man hade ändå så pass anmärkningsvärda resultat hos över hälften av patienterna och se, är det någonting som man kan replikera, för det har faktiskt direkt ganska klinisk betydelse också. Ja, det var min sista bild. Jag avslutar så. Tack. Några frågor? Ja. Ja, tack för en intressant genomgång. Är det något som du tror kan bli liksom användbart för diagnostik? Det här är ju uppenbart att det är viktigt ur forskningssynpunkt och man kan ju vara helt övertygad om att det finns, att det är en fysiologisk sjukdom det här. Men jag tänkte på det här sista, till exempel PET som man såg inflammation, det är ganska ospecifikt, eller det ser du i flera sjukdomar, men är det något som kan du tror eller ser att det kan bli någon diagnostisk utveckling? Ja, det på väldigt lång sikt i så fall, för det är framförallt för att förstå mekanismer tror jag, mer på gruppnivå, kanske identifiera subgrupper att och också kanske utvärdera behandlingseffekter på ett ganska snabbt sätt i små patientgrupper. Ja, det är ju riktigt. Behandlingseffekter skulle man ju kunna se där. Och det är ju en fascinerande utveckling, för det går ju oerhört snabbt alltså, om man hittar olika markörer. Ja, tack för det. Där. Gunnar Olsson, Smärtcentrum Karolinska. Tack för ett jättefint föredrag. Oerhört spännande och intressant. Vad som jag funderar på lite, när man nu finner till exempel nedsatt glukosmetabolism eller nedsatt cirkulation, att utesluta vad som är liksom post och propter. Vad händer med även patienterna som naturligtvis generellt sett är oerhört mycket stilla, det händer väldigt lite fysiskt och vad man har inte gjort, jag menar, i andra studier där man till exempel tittar på det här 2 dagars PEM, där använder man ju kontrollpatienter som har dålig kondis och stillaliggande, stillasittande. Jag menar, kan det här, är det en primärt resultat eller sekundärt till det förskräckligt funktionsnedsatta liv de ME-patienterna lever? Är den på? Ja, den var på. Ja, det är en väldigt bra fråga, för det är en viktig faktor i alla de här studierna att man måste jämföra med inte bara friska kontroller utan andra sjukdomsgrupper och patienter som är i princip lika svårt funktionshindrade, för att se vad är specifikt för sjukdomen. Och det går inte att säga från de här små studierna liksom vad som är primärt eller sekundärt egentligen. Men ja, till exempel den här mikrogliaaktiveringen är ju svår att tänka sig som sekundär. Det har gjort studier exempel som inte har hittat sån aktivering hos patienter med ganska svår depression, och jag förstår. Men den typen av data är väldigt avgörande.